Hej! I den här videon, den här lite enklare videon egentligen, tänkte jag gå igenom det som brukar kallas för objekt i JavaScript och Java och Python och andra objektorienterade språk. Det finns till och med en liten gren i programmering som heter objektorienterad programmering. Men jag tänkte hålla mig till den absoluta grunden i den här videon. Och då kan vi börja med att titta på vad ett objekt är. Och det är naturligt att först ha en förståelse för arrayer, så att om du inte vet hur de fungerar så föreslår jag att du börjar med att titta på min introduktionsvideo till arrayer först innan du går in på objekt. En array har dock nackdelen att varje position har ett värde och vill man lägga in tillhörande värden i arrayen så går det inte att göra på ett smidigt sätt. Kan man kanske säga. Så. Och i så fall skulle man behöva lägga till det som ett icke-föränderligt värde. Och det vill man inte heller göra. Med objekt däremot så kan man göra ett värde föränderligt. Och säg därför att vi har en bondgård. Och vi har en massa djur i bondgården. Då kan man skriva det på det här sättet. Vi har en konstant med animals. Och de här ligger i en array. Bra, då har vi den här arrayen. Men arrayen innehåller också en massa objekt. Så vi har ett objekt som heter pigs. Vi har fyra sådana. Vi har ett objekt med katter. Tre sådana. Och de måste vara innanför sådana här måsvingar brukar vi kalla dem på svenska. Eller på engelska brukar de heta typ curly braces eller något sånt. De har lite olika namn de här, men krullparenteser kan man också säga. Om man känner för det. Vi har lite hästar. Två sådana kan vi ha. Hästar är dyrt. Vi tar bara två. Vi har lite getter kan vi ha. Sådär. 12 stycken kan vi ha. Ska vi ha för fler kor har man på bondgårdar. Och då har vi 8 sådana kör vi. Och sen ska vi ha lite kycklingar också. Och de har vi 19 av. Sådär. Då har vi en stor array, eller stor inte, men vi har en array med en massa objekt i. Och varje sån här text, varje sån här grejer innanför de här krullparentesen eller måsvingarna, det är ett eget objekt. Så alla de här objekten ligger alltså i den här arrayen. Och vi har alltså en array med alla bondgårdens djur inlagda i den här arrayen bundet till ett specifikt djur. Så vi har de här fyra grisarna kan vi se. Det är inte bara så att vi har fyra av något djur, vi vet att det är fyra grisar vi har. Och JavaScript har ett antal funktioner som är bundna till just objekt. Och två av dem hjälper oss väldigt mycket i det här. Det är väldigt enkla funktioner egentligen, men de heter helt enkelt object.values för objektet då. Man skickar in vilket objekt man har. Och sen finns det en annan som heter object.keys. Och det är samma sak där, man skickar in objektet i det. Och keys och values är någonting som är väldigt bra koll på när man använder objekt. Det är nästan nödvändigt att ha koll på det. Och om vi tittar på de här som vi har, de här exemplen, så kan vi se att pigs och cats och horses, de här är keys, de är alltså nycklar inne i de här objekten. Och varje nyckel har ett antal values eller värden bundna till sig. Så nyckeln cats hör ihop med värdet 3. Och nyckeln pigs har värdet 4, men vi kan ändra värdet om vi vill. Vi kan lägga på en gris till de där 4 och då har vi fortfarande nyckeln grisar, men vi har 5 sådana. Och så vidare. Sådana saker är bra att koll på när man använder objekt, så att man inte förvillar sig i det. Om vi då vill ha koll på hur många getter vi har i bondgården, då kan vi gå upp och bara smygkolla här. Ja, getterna, de är på position 3. Okej. Vi har alltså 0 på grisar. 0. 1, 2 och 3. Återigen, har du inte tittat på min video om arrayer så föreslår jag att du gör det först så att du förstår de koncepten i alla fall.
Om vi då vill ha ut hur många djur vi har på den positionen, då kan vi ta en konsollogg på den bara för att kunna skriva ut det. Och så frågar vi helt enkelt, okej, det här objektet som vi har, vi vill veta hur många values, hur många värden vi har, eller hur stort värdet är på det. Och vilket objekt vill vi ha? Jo, vi vill ha den som heter animals 3, alltså det tredje objektet. Eller fjärde objektet blir det, men objektet på position 3 i den här arrayen. Och om vi går och kör det här, så får jag inte göra så. För att de här får inte stå så där. Vi gör så här. Det var lite klantigt faktiskt. Så, vi testar en gång till. Så, och då kan vi se att här fick vi 12. För att värdet på den här med jätte, vi kan göra så här så syns det lite mer. Den här värdet 12. Bra, då har vi fått ut det. Och nu ser det här ganska enkelt ut. Det är förstås så att det är väldigt enkelt. Men man kan göra det mycket svårare också. Det börjar med den här grunden helt enkelt. Men vi kan också fråga programmet så här. Att vi kan köra till konsollogg. Och så frågar vi istället om vilket djur som finns på position 5. Och då kan vi ta den här objekt.keys istället. Och så säger vi animals 5. Och då får vi ut att på den positionen där har vi kycklingar. Sen kan man trycka på den här också. Och då ser vi som att vi har bara ett objekt, eller vi har bara en nyckel där. Vi har liksom inte flera. Så det kan man också kolla om det skulle vara så. Kollar man på API:er så brukar man faktiskt kunna ha flera sådana på varje position. Det går att ha. Eller det är ganska vanligt att man har. Men om vi förenklar lite och tar ut objekten ur arrayen då. Och bara jobbar med objekt. Då kan vi säga att jag kanske har 18 bilar. Då har jag en konstant med cars. Och amount of cars. Så. Och den här är också ett objekt. Den heter cars. Den är 18. På det sättet. Och då kan jag göra så att jag kan kolla hur många bilar jag har utan att använda object.value. Så jag måste inte använda den här funktionen för att komma åt det. Utan jag kan använda något som kallas för dot notation istället. Och då kan jag helt enkelt säga att jag kan säga konsollogg där återigen, för att bara skriva ut på skärmen. Och sen tar jag amount of cars. Så här. Det här är alltså min konstant som jag har sparat allting i. Och nu har jag bara ett objekt där. Men om jag hade haft flera så skulle jag fortfarande kunna göra så här. Så ska jag skriva .cars. Och om jag gör så här, då kan jag se att jag har 18 stycken. Och här kan jag också se en skillnad på det där. Jag har skrivit med, det här är strings här, det måste jag inte göra. Jag kan skriva de här så här. Det har lite olika syften. Men jag behöver inte ange det här som en string. Jag kan ange det här rakt av som en variabel egentligen. Det är det väl. Och sen, det här kallas för dot notation. Så att jag frågar liksom, jag har skrivit här att okej, jag har min konstant amount of cars. Vad innehåller det objektet som heter cars? Ja, det innehåller 18 bilar för som svar då. Så det kan jag göra. Och vi kan också skriva om arrayen där uppe. Så att vi alltså inte har strings där. Utan vi gör så här. Att vi tar bort alla strings på de här. Och bara har dem kvar som rena objekt. För då kan vi köra samma dot notation på den här sen. Och då kan vi helt enkelt gå ner lite här och så säger vi att vi vill veta hur många grisar vi har. Då kör vi konsollogg animals.pigs. Får vi veta det. Vi kan kolla hur många katter vi har. Då är det samma sätt där, animals.cats.
Vi kan kolla hur många hästar vi har. Sådär. Och vi kan ju kolla hur många. Ja, vill du kolla mer? Vi vill kolla hur många kor vi har också. Jag kan alltså kolla alla de här. Om jag bara gör så här, då får jag en undefined på den. Det får jag därför att den här är fortfarande en array. Så om jag faktiskt vill göra om det här till ett stort objekt, då får jag ta bort det här från array också. Det får inte vara en array då. Utan det här måste liksom vara ett helt objekt för att det ska funka. Så alla de här får jag liksom bara gå och plocka bort. Kommatecknen får vara kvar, för det separerar fortfarande de olika objekten i det här större objektet. Men alltihop här är alltså ett stort objekt. Så nu har jag bara två sådana här målsvingar som täcker alltihop. Och så här brukar man kunna se att det är skrivet en API till exempel. Och om jag refreshar nu så får jag också lite fel här. Och då säger den att jag kan inte konvertera undefined eller null till objekt. Och vad betyder det? Ja, det är de här igen. De här funkar inte längre eftersom jag har gjort om det här så att animals är inte en array längre. Då kan jag inte göra så här. Så vi jobbar så här faktiskt. Det gäller att ha koll på vad det är man håller på med objekt, för annars så funkar det inte riktigt. Eller funkar inte alls som ni ser. Men om jag tar bort de här så får jag ut de här. Om jag skulle dra dit de här så skulle det inte heller funka igen, förstås. Utan nu får vi ut de där. Och vi får ut den där, jag kan till och med ta bort den. Den är vi inte så intresserade av just nu. Men vi kan se att vi har fyra grisar, vi har tre katter, vi har två hästar och åtta kor. Och det här är inte jättespännande just nu för att vi har bara sex olika objekt. Men hade vi haft lite fler, typ 500, då hade det varit lite mer intressant. Men vi kan ju faktiskt fortfarande använda de här två objekten, console.log, object values och object keys. Vi kan bara inte använda det som arrayer. Så om vi tar dit den här igen. Och så tittar vi på hur det skulle se ut. Ja, då ser det ju faktiskt ut så här. Vi vill veta vilka nycklar vi har i animals. Och vi vill veta vilka values vi har i animals. Så kan vi faktiskt använda den. Och då får vi ut att värdena i animals är 4, 3, 2, 12, 8, 19. Och vi får ut att nycklarna i det är pigs, cats, horses, goats, cows and chickens. Så vi kan fortfarande använda dem där, fast på ett lite annat sätt. Det var allt för den här gången. Vi ses i nästa video. Hej då!